Hi. Hello. Welcome to It's a Miracle. Välkommen till Det tillfället mirakel. This is our show in Swedish. Det är vår första in på svenska. And we're listening to a little Jussi Björling. Vi lyssnar till Jussi Björling just nu. This is our show based on A Course in Miracles by Jesus Christ. Och vi har en föreställning som handlar om Jesus Kristus. Which is my name is Cameron. Det är Cameron och jag heter Christo. And this is Christo, yes. And A Course in Miracles is an out of time manifesto sent to wake me up out of time by Jesus Christ. En kurs i mirakler är ett meddelande som har kommit från utanför tiden, meddelat till oss av Jesus Kristus för att vi ska kunna vakna upp från den här illusionen. Now today we have some exciting Bible quotes, some quantum science and some Course in Miracles. Och det vi ska använda oss av det materialet är dels några citat från Bibeln, lite kvantfysik information för er och också ett par utav från en kurs i mirakler. And we will show that they are all the same thing. Och vi ska visa att de är alla ett och samma sak. Okay, so shall we look at maybe some of the Bible quotes? Ja, vi ska börja med att titta på ett par bibelcitat. Jesus sa i Matteus evangeliet till människorna, var fullkomliga, så som er fader i himlen är fullkomlig. Och i Johannes evangeliet säger han dels, de människorna ska vara fullkomligt förenade till ett. Och de är inte av världen, liksom inte heller jag är av världen. Och slutligen också Johannes evangeliet. Den som tror på mig ska inte dö utan ha evigt liv. Did you get that? Yes, I got all that. So should I just proceed in Swedish? Yeah, why don't you proceed in Swedish and I will follow in English. Well, I was going to wait to read from that. Okay, first do some quantum stuff first and just fill me in as you go. Så vad menar Jesus med detta? Hur kan vi som människor vara fullkomliga? Så som Gud, Fadern i himlen är fullkomlig. Vi är ju bara människor. Och hur kan vi vara ett när vi är separerade från varandra, skilda från varandra och vilka individer? Och hur kan vi liksom Jesus vara inte av denna världen? Och hur kan vi ha evigt liv? Hur är det möjligt? Och då tänkte jag att vi ska titta lite grann på kvantfysiken och lite detaljer som de har presenterat. Om man tittar på en atom och går in i centrum av den atomen och tittar på partiklarna, så säger kvantfysiken att man kommer aldrig fram till materia när man går in i atomen. Utan det finns vibrationer, där det är energier. Och det är vi människor som med vårt tänkande, vårt intellekt, förvandla den energin till fysiska föremål. Och vad de också säger är att partiklarna står i direkt kommunikation med varandra. Så att oavsett hur långt ifrån varandra atomens partiklar befinner sig, så reagerar de direkt omedelbart på varandra. Det betyder att de är inte skilda från varandra. De är ett. Och allt det som vi uppfattar, inklusive oss själva, är en enda materia eller en enda energi. Jag är ett med dig, du är ett med mig, vi är ett med alla andra människor och allting som vi uppfattar som fysiska, separata föremål. Sen säger forskarna också att det som vi ser, det finns inte förrän det finns en observatör.
När någon ser på någonting, då förvandlas det från en obestämbar, oidentifierbar massa till de fysiska föremål vi ser. Och slutligen också säger de att det är medvetandet som skapar föremål, som skapar världen. Så detta kan vi jämföra med vad Jesus säger i Nya Testamentet. När han säger att du är inte av världen, av denna värld. De ska vara inte av denna värld. Så betyder det att du kan identifiera dig med den hela energin som finns i hela universum. Du är en del av den hela energin. Och den är odelbar, den är evig, oförstörbar. Så att det kan du identifiera dig med. Du är inte människa, du är fullkomlig när du kan identifiera dig. Liksom ursprunget, fadern, källan till hela denna energin. Och om du tror på detta så ska du inte dö. Då har du evigt liv, för den energin kan inte försvinna, den kan inte dö. Det var inledningen det. Yes. So those were the quantum ideas that you were telling me. Yes, and in comparison with what Jesus is saying in the New Testament. Great. Okay, so I can follow you on the chat. Well, a little opening up to that. Mm-hmm. We seem to live in an body. We tycks leva i en kropp som föds in i den här världen, åldras, blir gammal, sjuk och slutligen dör. Och under den tiden mellan så har vi att kämpa med att försöka och bli lyckliga, få ett framgångsrikt liv, successful life, pay happy, raise a family och så on. Men förr eller senare så slutar det med döden. Och detta allt beror på att jag har projicerat ut mina tankar och skapat eller gjort, fabricerat den världen som jag ser utanför mig. So I talk about projection. We are projecting out our thoughts out there and believe that there is a world separated, world outside. Nice. Så, det finns ett alternativ till detta. Okay, do you want me to go first? Sure, you just read, I'll follow you. Men projektion kommer att skada dig. Den förstärker din övertygelse om ditt eget splittrade sinne. Och dess enda syfte är att hålla separationen igång. Den är enbart ett påfund av egot för att få dig att känna dig annorlunda än dina bröder och separerad från dem. Egot rättfärdiga detta med motiveringen att det får dig att verka bättre än vad de är och skymmer således din likvärdighet med dem ännu mer. Projektion och attack hör oundvikligen ihop eftersom projektion alltid är ett medel för att rättfärdiga en attack. Vrede utan projektion är omöjlig. Egot använder projektionen endast för att förstöra din vaselinning av både sig själv och dina bröder. Processen börjar med att du utesluter någonting som finns i dig men som du inte vill ha och leder direkt till att utesluta dig från dina bröder. Wow. So that was that part on projection. Wonderful. Och projektion skapar alltså direkt attack. Jag måste attackera, jag måste försvara mig och jag måste attackera för att jag har en värld utanför mig som skadar mig, som kan få mig att lida. Okay. Good. And we have another part from chapter 24, yes? Ja, kapitel 24, första sektionen. Och den handlar om någonting som ligger nära projicering. När jag har projicerat ut en värld utanför mig, alla de här människorna som jag träffar på i mitt liv, så finns det i mig en mycket djupgående vilja att jämföra mig med andra, att se mig själv som bättre än andra. Och jag behöver framstå som bättre, starkare, vackrare, mer framgångsrik under mitt liv jämfört med andra. Och det kan vara mycket
subtila saker som är mer eller mindre i det omedvetna sinnet som jag som försiggår i mitt sinne. Okej? Okay. Mm-hmm. Det enda som någonsin omhuldas som en gömd övertygelse som även om den inte erkänns måste försvaras är tron på speciellhet. Det finns ett engelskt ord att vara special som är svårt att översätta. Det betyder translate special till Swedish. Oh, yeah. Så vi använder det engelska ordet special eller speciellhet, specialness. Mm-hmm. Att jag vill känna mig bättre jämfört med varje annan individ. Denna speciellhet antar många former men strider alltid mot Guds skapelses verklighet och mot den storhet som han gav sin son. Vad annat skulle kunna rättfärdiga attack? För vem skulle kunna hata någon vars själv är hans och som han känner? Endast de speciella kan ha fiender, för de är olika och inte de samma. Och olikheter av varje slag framtvingar en rangordning av verkligheten och ett behov av att döma som det inte går att undkomma. Och så står det i nästa stycke i början av next paragraph där. Mm-hmm. A very good sentence. Det Gud har skapat kan inte attackeras. För det finns ingenting i universum som är olikt i sig själv. Som är olikt i sig själv. Så den energin som du är, som du består av, som kommer från den stora enheten i energin, den är inte åtskild från den ursprungliga energin. Och den är inte åtskild från den energin som du har sänt ut och projicerat och som har bildat dina medmänniskor. Och om du försöker att se dig själv som annorlunda eller dina bröder som annorlunda, så separerar du dig från dem och du separerar dig från Gud automatiskt. Och detta leder automatiskt direkt till en värld av lidande, av svårigheter, av att du känner dig attackerad, att du måste besegra andra. Du har satt upp universum som din egen fiende. Och det finns en kurs i mirakler i ett hjälpmedel för att se bortom, bakom de här illusionerna som ditt sinne har skapat, som ditt ego har skapat. Och se verkligen att acceptera Gud och Guds kraft som den enda. Och du är en del av den kraften. Och när du kan acceptera detta, för det är bara en fråga om att acceptera. Det är ingenting som måste tvingas, som jag kan tvinga mig till. Då kommer du att känna att en lycka som är bortom all lycka som du kan känna med mänskliga framgångar i livet. En kärlek mot alla och allting. För du är ett med alla. Och ditt naturliga tillstånd är ett tillstånd av kärlek och lycka. Och den uppstår automatiskt när du kan identifiera dig det som du verkligen är. Inte som ett fysiskt föremål, inte som en kropp. Ett materiellt föremål som föds in i tid och som ska dö i tid. Utan som en evig del av Guds kraft. Och ett sätt att uppnå detta är förlåtelse, forgiveness. Ah, so that brings us to forgiveness. Ja, vad är förlåtelse egentligen? What is forgiveness? Right. En kurs i mirakler säger att förlåtelse innebär inte att acceptera att se det som har hänt som verklighet och sen försöka komma över det. Och säga att okej, jag förlåter dig denna gången, men gör inte om det. En kurs i mirakler säger att det var din illusion, din projektion som skapade det som såg ut att angripa dig, som skada dig. Det som någon annan sa till mot dig eller gjorde mot dig. Det kommer från ditt eget medvetande. Den andra personen gör exakt det som du har bett honom om. Och nu gäller det att se att detta kom bara från ditt medvetande, ditt ego. Och det hade aldrig någon verklighet egentligen. Så den frågan om att ge upp sina illusioner. Detta är vad förlåtelse egentligen innebär. Så den frågan om att välkomna sanningen så som den är.
Så när jag inte gör det så kämpar jag mot illusioner. För vägar att se verkligheten. Och binder in mig själv i mer och mer svårigheter. Och mer och mer motstånd. Därför att de bilder som jag kommer att möta i min dagliga mitt liv kommer att fortsätta att vara svåra, besvärliga. Det är motstånd mot vad jag själv vill. Jag har en vilja som går mot det som utspelar sig i min värld. So we can come back to where we started. Vi började med Jesus i Nya Testamentet och sa att var fullkomlig så som Fadern i himlen är fullkomlig. Perfect as your Father. Och detta är verkligheten, detta är det som du är. Så att det gäller att acceptera verkligheten så som den är. Du är inte en kropp, du är en del av Guds kraft, Guds energi. Se bortom de fysiska illusionerna, de fysiska manifestationerna. De är manifestationer av tänkande. Verkligheten är Gud och den har inte någonting med de illusionerna att göra. Nej. Och när du gör det så kommer din värld att förändras totalt. Du kommer att se andra manifestationer, en annan verklighet, en annan värld. The world is going to be different once you change your mind. Right. Right. Yeah. So good. Thank you, Cammy. Good job. And we're going to... So now that the world has changed for you because you've undergone a change, yes? Yes, I have accepted reality, God, into my heart. Now we're going to... Oh, you have to translate me. Ja, och nu när jag har gått igenom en förändring så... Now we extend the experience of God instead of projecting it. Just det. Nu kan vi istället för att projicera de tankarna som vi hade tidigare som bestod av rädsla och så vidare. Nu kan vi utbreda Guds tankar istället. And so now if you would like to join us, om du vill förena dig med oss, we will extend some experience that we call light. Så ska vi utbreda en energi som vi kan kalla för ljus. Med hjälp av vatten och musik. Och ni lyssnar till ABBA. Den svenska gruppen ABBA. Och de sjunger I have a dream. Jag har en dröm. I have a dream. Om du kan se den här drömmen med mig. Something
mer än exakt det du har. Tacka för allt du ger. Nu har jag floden på en annan sida. Och det finns en annan vecka. En annan sanning än den som du har blivit din skola att tro på. So thank you, and I just want to say, you and I are both available to extend this process of transformation. Vi, Kenny, jag, Christer, vi är här för dig, och om du vill delta I den här utvidgningen av sanningen, så ska vi gärna hjälpa dig med. And our information is available underneath the video on the website. Informationen som du behöver kommer upp under webbsajten. Okay, is there anything else, do you think? No? Thank you. I'm going to leave his email address so that they can write in Swedish. Right. Ja, då skriver vi min e-mailadress också så att ni kan kontakta mig på svenska om ni vill det. Plus, the internet has a translator now, so I can do that too. Internet har en översättning, så du kan göra det. Yeah. It just sounds a little bad. That's a good idea. Thank you. Anyway, thank you. Thank you. Fantastic. Thank you. Love you. Love you. Love you. Love you.